Goddag! Vi har kommit så pass långt att vi har lyckats att plocka upp ett mynt och det där brukar ju innebära att vi ska få poäng. Tjoho! Så! Vi tar väl och skriver lite grann så att vi kan räkna lite poäng också. För att lösa det där så studsar vi in i Unity och vi behöver nu lägga på lite UI. Så, under Create tar vi och uh, går till UI och Text. Vi kan nu se att vi fick ett eventsystem, vi fick en canvas och vi fick en textkomponent som vi döper om till Scoretext. Jag ser inte var den här textkomponenten finns och med textkomponenten markerad trycker jag ut i scenen på ett F som gör att jag får ut helt enkelt var är min canvas någonstans. Kan trycka på canvasen till och med så vi får hela canvasen i bild. Så nu tittar vi på canvasen och jag är noga med att ha ställt in vilken skärmupplösning det är här. Eller vilken Aspect Ratio som vi använder oss av där så att vi får texten på rätt ställe helt enkelt. Så. text. Jag tänker mig här uppe i hörnet ska det stå vilken text man har och här borta kan det stå vilken level vi är på. Så. Vi sätter ankarpunkten till uppe i hörnet. Nollar ut de här värdena till att börja med så att vi har någonting att utgå ifrån. Nu kommer texten här uppe. Det var kanske inte exakt där vi hade hoppats på. Vi ger den lite luft tycker jag. Nu skulle vi haft lite för storat här så vi ser lite bättre men... Ja, vi har den där markerad och flyttar den Lite grann så vi flyttar in den en aning härifrån och därifrån. Eh, lite svårt att se när det är så pass litet som det är så vi kan väl börja med texten här. Eh, fonten. Jag har ju faktiskt ett snyggt typsnitt som heter Showcard gotik som jag vill använda mig av. Storleken på det här typsnittet, lite större vilket i sin tur innebär att lådan behöver vara lite större. Eh, Cirka så hög eller exakt så hög får lådan vara. Vi ser nu här nere i vår GameView att eh, poängen verkar dyka upp där. Vi kan väl ta gasa på storleken på den här lådan lite grann också så att vi verkligen ser. Vi behöver inte vara rädda för det där. Så jag vill högerjustera texten. Det blir bättre. Den sitter lite inklämd kanske där uppe så vi flyttar ut den. En liten aning. Minus 60 och minus 50 säger det. Där, ungefär. Jag vill ha för färg på den här? Då. Den där grå är lite tråkig. Vi bonkar till med lite gul färg exempelvis. Mm, ja, något sånt där. Eh, texten där uppe ska vara score 0 exempelvis när vi börjar. Det där ser väl rätt okej okay ut. Jag vill även att det här borta ska stå vilken level vi är på. Så vi skulle kunna göra det här på flera olika sätt. Vi gör det på det enkla sättet. Vi markerar score text och duplicerar score text Och döper om score text till level text istället. Level text. Vi Level 1 och vi vill inte ha den här på samma ställe. Den där Level-texten vill vi snarare positionera bort i andra hörnet. Och Om vi utgår från att vi nollar ut positionen där så kan vi då se till att vänsterjustera den texten och flytta in den lite grann så att det blir ungefär samma utrymme här emellan som däremellan. Något sånt där. Vi snyggar till siffrorna till 70. Så, vi har skapat oss en scoretext och en leveltext. Och leveltexten har vi fyllt med lite information. Strålande! Så, vi vill ju se till att uppdatera poängen när vi gör det här också. Så, vi återvänder till vår robotcontroller. Och vad, vi vill, vad vill vi då göra i våran Robot Controller? Ja, först och främst. Vi ska ju använda oss av, tanken är det ju i alla fall att vi ska använda oss av user interface saker så vi får berätta för Unity att vi vill importera de sakerna som har med user interface att göra, det vill säga using UnityEngine.ui för att göra det där. Sedan så behöver vi ju hålla koll på poängen så vi kan väl börja med att säga Private int score. Lika med noll. Vi skapar en variabel vi kallar för score och säger att den är noll till att börja med. Vi behöver dessutom en referens tänker jag till vårt textobjekt så vi säger eh, Public Text och vi kan väl kalla den för score-text även här. Så vi har en referens till den här score-texten. Så... När vi träffar på ett coin, då vill vi öka våran poäng. Så helt enkelt säger vi... Score plus plus för att öka poäng med 1. Skulle kunna skriva... Score lika med... Score plus 1. Som bekant så är det precis samma sak. Så vi, vi inte göra det två gånger för då blir ju dubbel poäng liksom. Det blir ju... Det blir för mycket poäng. Och sedan så kan vi då ta och ta bort objektet men vi kan väl dessutom ta och uppdatera textkomponenten också. Vi säger Scoretext.text. Lika med och vad vill vi då ska stå upp i den här Score kolon och vilken poäng som man har för tillfället blir väl en bra sak att skriva ut i den där. Så! Eh, ungefär så där tänkte jag mig. Vi börjar med att säga att Robot Controller nu innehåller en score. Vi Innehåller en referens till ett grafiskt GUI-komponent som vi ska sätta alldeles strax. Och när man då träffar på en coin så ökar vi scores värde och säger till textkomponenten att texten som där i finns ska innehålla texten score, colon, mellanslag och variabeln score, det vill säga vilken poäng som vi har. Score är ju noll när vi börjar och sedan så ökar vi score till en etta och placerar den här etta. Sparar, återvänder till Unity. Vår eh, Robot Controller. Har mer om vi scrollar ner en referens till en scoretext. Vi drar helt så olika scoretexten till textkomponenten i vårt skript för att knyta ihop de där och på det sättet så vi drar helt enkelt scoretext ner till textkomponenten för att knyta ihop de där två. Vi tar och provkör det hela. Level 1, score 0 och när jag går på myntet så borde det stå att score blir 1 och myntet borde försvinna. Vi prövar. Ting! Score 1 och myntet försvann. Precis så där gör vi för att hantera poängen i det här. Jättebra! Det var det jag tänkte vi skulle göra i den här delen i alla fall. Vi har lyckats att göra en liten QI-komponent som innehåller texten som vi vill ha. Level 1-texten och sådär. Och vi har gjort en score-text som uppdaterar sitt innehåll när vi går på ett mynt. Då ökar vår poäng. Strålande! Det här ju bara bättre och bättre känner jag. Tack!